elaka mosten i Svensson Svensson kom ju där. Det var väl någon sorts bild av staden Borås som vi kanske alla känner till. För det är klart att tittar man på historien så knallen känner man till och handeln. Textilindustrin som ju gick i putten känner man till. Algots och sen kom ju då Ellos och postorder och idag så är det då en helt annan fråga med allting ifrån smart textiles, framtidens textil, till kultur, till många olika sådana här framtidsbranscher. Och kanske är det lite av styrka att utnyttja traditioner och kunskap som bas för utveckling. Och kanske är det det vi faktiskt försöker göra. Sen har vi säkert inte tänkt igenom det från början. Historien är alltid mycket lättare att förstå baklänges och säga det var det som gav det som gav det. Istället för att säga gör vi så nu så kommer detta och detta att inträffa. Men idag pratar man ju ofta om sådana här trippelhelixkoncept där staden och näringslivet och akademin ska tillsammans utvecklas. Och ibland glömmer man kanske att fundera på vad är det som egentligen ger utvecklingsriktningen. Jo, det är människor. Människors enskilda idéer, människors önskemål och ambitioner och människors idéer, det kommer ju ofta av reflektioner, erfarenheter, tankar. Precis just det som kulturen är en av de ledande sätten att skapa. Det skapar reflektioner, det driver människor. När man som politiker funderar på miljödebatten så kan vi komma tillbaka till att det var en bok. Rachel Carsons Tyst vår, som i väldigt hög grad startade det. Därför den satte frågor i perspektiv. Den ställde frågor. Och för min egen del hade jag en liknande upplevelse några år sedan när jag såg på 13-dagsafton här på Stora scen. Där man på ett ställe säger att när känslor får tala så kan en fara bli ett äventyr. Och då tänkte jag, nu förstod jag äntligen varför folk klättrar i berg. Och sen tänker man nästa steg, varför måste jag förstå en annan människas motiv för att respektera det? Och någonstans så för mig väckte det en helt ny tankesätt, varför kan jag inte bara respektera en människa som medmänniska utan att jag intellektuellt kan förstå det? Det är naturligtvis bra att kulturen hjälper mig att förstå, men det är också bra att kulturen hjälper mig att reflektera och konstatera att människovärdet är olyckligt. Så jag tror att det vi har gjort i Borås, våra kultursatsningar, ska ses i precis det här ljuset. Att få någon att stanna upp, tänka till, reflektera över sin situation. Och på så sätt blir kulturen en drivkraft i det här trippelhelixkonceptet. På så sätt så ska vi inte säga att detta är en kostnad för kommunen, utan faktiskt en nödvändighet för att nå den utveckling och framtid som vi hoppas. Så därför är vi idag väldigt stolta att visa vad vi har. Vi är tacksamma för ytterligare impulser och idéer. Allt ifrån de vi skapar själva och de som andra ger oss. Och vi är naturligtvis välkomna att låta andra stjäla våra idéer mot det att vi får stjäla deras idéer. Därför att då växer det och utvecklas bättre. Så när vi säger välkomna hit så är det med en stolthet. Men också med en ödmjukhet, därför att det är ytterst människorna det handlar om. Människor som tar beslut. Sen kan jag inte låta bli att skicka med er från kulturutskott några små rader. Jag har börjat skriva limrikar i alla möjliga och omöjliga sammanhang. För då var jag tvungen att skriva något idag också. Till Borås kom vårt kulturutskott. Kappsäck med pengar blir er lott. Pippi var generöser. Minst är när ni öser, så inte allt går till storstäder blott. Varmt välkomna hit.